Fredag kväll på Bollevi 20 september. Avspark 19.00. Hestrafors, serieledarna, möter laget som ligger näst sist i serien, KF Välvebit från Göteborg. Nu gäller det, ska Hestrafors kunna vinna och behålla serieledningen efter den här helgen också. 1-0 efter 5 minuter för hemmalaget. 1-1 på straff för Välvebit. 2-1 straff Hestrafors. Också 2-2 i andra halvlek. Men det såg tufft ut för hemmalaget under lång tid i andra halvlek. Men i sista minuten slog man ändå till och behåller nu serieledningen. Men det var nervöst. Hä? Det var nervöst. Ja, det var otroligt nervöst. Men det, vi bjuder på den spänningen idag. Det är gött. Ja. Fan vad gött det är. Jag var nervös då. Jag satt långt inne. Ja, verkligen. Men alltså, det är ju sån här match. Vi vet ju vad det handlar om. Liksom. Nu är det ju... Vi har ju alltid våra egna händer. Och då är det en sån här match där det blir liksom... Allting inte sitter, men fan. Det var jäkligt nervöst att vara publik. Vad sa du? Det var nervöst att vara publik. Så. Ja då, det kan jag tänka mig. Herregud, vi har bjudit till många sådana här matcher nu under säsongen där vi... Ja, det blir väldigt tajta matcher, men ja, bra spänning för publiken. Men ja, så är det ju fotboll också liksom, så ska det vara. Bra.